Hej och välkommen till den här veckans film. Jag vill börja med att påminna om att prenumerera på den här kanalen om du inte redan gjort det. Det kommer massor med olika filmer och du kan se andra varianter inom samma ämne genom att välja spellistan som jag lagt en länk till i beskrivningen under filmen. Nu blir det sågverk igen och jag fortsätter att såga långstockar. Den här gången är det 8 meters balkar som jag vill få fram. 4-5 stycken för att ha som takspärrar som ska bära upp ladugårdsvinden när jag river själva djurstallet invändigt i ladugården. Sågverket med sin 1 meters förlängning klarar stockar på 5 meter och 70 centimeter. Men ladugården är 8 meter bred så jag måste få till längre balkar. Här ser du när jag lyfter fram 8 meter stocken till sågbordet. Jag använder inte stocklyften här utan jag placerar stocken direkt på sågen och tar dessutom hjälp av ett stödbord i förlängningen av sågverket. Jag ser till att lyfta stocken över lådan som styr hydrauliken bredvid datamåttställaren med hjälp av nivårullen och nivårullen med drivning. Det är möjligt på min årsmodell av Premium Plus-sågverket som har en rektangulär hydraulregleringslåda. Sen måste man se till att man har stocken i vattring ända från stödbordet och fram till hydraulregleringslådan. I förra sågverksfilmen såg du hur jag använde traktorns pallgafflar för att stötta upp den riktigt långa 11 meter stocken bakom lådan. Här har jag påbörjat sågningen och jag har sågat de 3 första bakarna av första delen av stocken. Här ser du när jag sågar den sista baken av toppänden på stocken. Det återstår 2,5 meter för att man ska kunna såga baken i ett svep. Och därmed sitter också baken fast i stocken. Jag går fram och skjuter fram såghuset den sista decimetern och sen drar jag tillbaka det några decimeter så att jag kan komma åt att rensåga baken. När jag stängt av drivningen av sågbandet kan jag rensåga baken med hjälp av motorsågen och bågsågen. Nu ser du hur det ser ut när stocken vilar mot hydraulregleringslådan och de båda nivårullarna. Jag ser till att sågbladet hamnar i nivå med det förra skäret och sen är det bara att lägga baken i vedhögen. Mata fram stocken helt på sågbordet och lyfta undan med pallgafflarna.
När sågningen är slutförd är det dags att ställa in sågverket för säsongen. Lägg märke till att såghuvudet sitter fast på sågverksramen den här gången. För nu har jag gjort en lucka ovanför portarna vid uppkörsbryggan som jag enkelt kan sätta tillbaka när jag kört igenom sågverket. Mitt fram ser du också säcksystemet till spånsugsanläggningen.